Hej allihopa och välkomna till Studio Elfsborg som idag kommer handla om Malmö. Malmö-matchen som kommer äga rum här på Borås Arena. Och med mig för att snacka upp den har jag med mig Viktor Claesson och Arber Senelli. Välkomna hit. Tack så mycket. Känns det i kroppen och själen att det är dags för stor match? Eller är det som vilken match som helst det här inför? Nej, men det är ju klart det är något extra på gång, det känner man. Dels mediaintresset och publik, det är mycket biljetter sålda och så här, så det ska bli roligt. Mm, men hur märker man av det mer i truppen, i gruppen? Är det lite mer, eller lite extra tjurigt på träningarna, eller märker man av det på något sätt, på så sätt? Ja, det har varit lite mer så spänt i veckan, lite tjurigt i veckan, så, ja. Men jag vet inte om det är bara för att det är stormatch, det är, eller om det är bara en sån vecka. Jag vet inte, det låter ju osagt. Men det är i alla fall bra tändning i laget. Mm. Men det är precis, tjurighet är väl inte alltid bara negativt. Men nej. I ett fotbollslag, det ska ju smälla lite. Det är oftast bra när det är tufft och hårt på träningarna. Det utvecklas. Mm. Är det utvecklande? Ja, det tufft och hårt på träningarna? Alltså, vi är en bra trupp och alla vill vinna. Liksom, och alla kör allt man orkar på träningen. Så det är kul att det är så. Mm. Arber, du som... har bott här länge i Borås. Märker du av på... kommer folk fram och snackar inför en sån här match? Eller? Ja, det tycker jag faktiskt. Alltså, många kompisar och vänner som kommer och snackar och tycker att det kommer bli en bra match. Förväntas vara fint väder också, så kommer locka lite mer folk. Men det är som du säger, det är mycket som pratas på utanför arenan också, så det känns kul. Och just det, du brukar kolla upp väderleksrapporterna inför varje match. Hur ser det ut inför Malmö-matchen? 16 grader sol. Köper vi det? Ja, eller? Han kommer med rapport varje match. Meteorologen, Senelli. Mycket alla ska ha på sig. Så det är bra. Det är skönt att ha en sån i laget. Ja, mycket bra. Vad säger ni om det då? Alltså, det är Malmö, de regerande svenska mästarna som kommer hit och ska få sig en ordentlig match. Antar jag att ni är inställda på. Vad är det med Malmö som är bra? Som är bra för oss eller för dem? Ja. Vad gör de bra? Ja, de har väl kanske det starkaste laget på pappret i serien. De har fått in mycket pengar nu i Champions League och har gått bra och varvat in många duktiga spelare i år. Sen kanske de inte är riktigt så samtrimmade som vi är. Och det ska vi visa imorgon att vi är ett bättre lag än vad de är och kan vinna därigenom. Då är ni Sveriges mest samtränade lag då, med ord. Ja, det tycker jag. Bäst kvalitet också. Och bäst kvalitet. Ja, det är bra. Vad bör man se upp med, Arber? Nej, men det är deras offensiv. De är starkare, de har starka namn där och fått in bra spelare också i och med att de har tappat några. Men det är ett bra offensivt lag. Sen har de defensiva kvalitet som vi kan utnyttja på ett bra sätt, så det kan bli en bra match. Ja. Vad tar ni med er från Sundsvallsmatchen? Finns det något att ta med sig? Nollan och 3 poäng. Sen var det snabbt hem. snabbt. 9 timmar tog det väl? Ja, men ja. Det känns lite skönare, kan jag tänka mig. Bussresan. Ja, det var väldigt skönt. Speciellt när man inte spelar så bra, så är det extra skönt att kunna få med sig de poängen. Bra lag vinner matcher där man även är dålig. Mm, absolut. Så ska det vara. Förväntningar, förhoppningar inför matchen mot Malmö. Vad känner ni? Alltså, vad vill ni vara med om själva? Jag tyckte vi hade bra matcher mot Malmö förra året. Framförallt hemma här, trots att vi förlorade, så tyckte jag vi gjorde kanske säsongens bästa match där vi skapade otroligt mycket målchanser. Sen lyckades vi slå dem borta och var på vippen och slå dem även i Supercup-finalen där. Så jag tycker vi har bra erfarenheter från Malmö-matcherna förra året, så vi fortsätter på det. Ja. Arber? Nej, det är som Viktor säger, det är oftast bra matcher mot Malmö och mycket känslor och så. Så det blir bra match och vi ska ta med oss vinsterna från förra året, så hoppas jag att det blir bra. Är det viktigt att tänka på den här matchen som vilken match som helst, eller är det rent av positivt att liksom fokusera på själva stormatchgrejen, att det är en speciell match, eller hur ska man tänka, tycker ni? Jag tror det är lite individuellt. En del kanske
fungerar bäst om man tar det som vilken match som helst. Andra kanske blir lite extra fokuserade och om man vet att en stor match får höja sig därigenom. Så det tror jag man får känna lite själv. Yeah. Nej, jag har inte, Victor sa det mest, jag håller med där. Yes, då återstår bara en sak och det är att önska lycka till. Tack så mycket. Lycka till. Tack, tack. Och då har jag med mig manager Magnus Haglund. Välkommen hit, Magnus. Tack för det. Vanliga frågan, hur är läget? Läget är bra. Vi har ju äntligen fått träna lite grann. Det är ju kul att spela match också såklart. Det är ju det allra roligaste. Men vi spelade 4 väldigt täta matcher. Och det gör att det blir tränat väldigt lite emellan. Så man har väldigt lite tid att jobba med saker i spelet just på träning. Nu har vi haft 8 dagar från Sundsvallsmatchen in mot Malmö-matcherna. Och då har vi fått just den möjligheten att träna och köra igenom både hela vårt defensiva och offensiva spel. Så att, och det tror jag var bra. Väldigt passande då att det var just inför den här matchen som ju kanske utifrån i alla fall ses som något lite extra. Ja, men det håller jag med om, Carl, helt klart. Därför att ska man göra en bra match mot Malmö så får man lyckas i alla faser av spelet. Då får vi sätta vårt försvarsspel. Vi får jobba väldigt, väldigt hårt. Vi får få igång vårt snabba anfallsspel och vårt passningsspel. Så att vi har haft möjlighet att jobba på allt. Så att vi står bättre till än inför Sundsvallsmatchen. Och det är såklart, det behövs ju verkligen också. Vad tar ni med er från Sundsvallsmatchen? 3 poäng. Ja, det var det. Ja. Och det är ju rätt bra det. Ja, det är inte så dumt i fotboll faktiskt. Nej. Gör man det varje gång så blir det väldigt bra. Vi blir det väldigt 30 matcher, men prestationen var dålig. Men vi tar med oss 3 poäng och så kan man säga att vi är färdiga med den matchen. Ja. Malmö då, regerande svenska mästare. Vad är det som gör dem så bra även i år? De har en fantastisk trupp. Den truppen som Malmö har 2015 här, den vill jag jämföra med den kalibern på trupp som IFK Göteborg hade 93, 94, 95, 96 när man var outstanding i svensk fotboll. Man har stora resurser, man har använt dem också på bra spelare och så att man har en extremt stark och bred trupp och är givetvis superfavoriter till att vinna guld i år. Så det är klart att det är den tuffaste uppgiften som vi står inför här på Borås Arena under säsongen. Ingen snack om det. Och hur ska man då ta sig an den svåra uppgiften? Ja, man får jobba väldigt hårt som lag. Man får sätta sitt försvarsspel, sätta sitt anfallsspel. Vara bra på övergångarna däremellan och dessutom så får vi klara oss på fast situationer. Så det är väl egentligen ingen del i spelet som man har råd att vara dålig i för att man ska klara matchen imorgon. Märks det av någon skillnad jämfört med andra matcher, alltså inför och förberedelserna? Märker du av någonting annorlunda på spelartruppen? Eller? Känns att det är en stor match. Att det är lite extra. Jag vet att det kommer att komma väldigt många supportrar av våra supportrar hit imorgon. Och det inspirerar oss väldigt. Vi älskar att spela hemma här och dessutom så finns inget bättre än att de presterar bra inför de egna supportrarna. Så att det inspirerar oss väldigt. Och det är klart att vi möter de som leder och vi själva med i toppen. Så det här är ju en toppmatch i allra högsta grad. Det är väldigt inspirerande. Är det någon skillnad för dig personligen? Jag kan väl tycka att det är lite extra också. Man är inte mer än människa. Det är 3 poäng i alla matcher och alla matcher är såklart extremt viktiga. Men det är en av de matcherna där det kittlar lite extra. Utan tvekan. Ja. Magnus, stort lycka till. Tack för det. Tack.